Det absolut mest häpnadsväckande var att det finns så lite kontrollmekanismer inom forskningen och inom sjukvården när det gäller sådana här saker. Det hade jag inte kunnat ana. Och jag blev verkligen, till exempel att man inte kollar vetenskapliga artiklar mer än vad man gör. Och att det är det universitet som forskaren själv jobbar på som sen ska utreda om det uppstår en misstanke. Alltså det är ju helt arkaiskt, det är helt medeltida, det är ju inte transparent. Då blir man orolig både för forskningskvalitet och för sjukvårdens. Bosse Lindqvist befinner sig på Grävande journalisters årliga seminarium. Här berättar han för kollegor runt om i landet om sitt arbete med Experimenten, en dokumentärserie i tre delar om kirurgen Paolo Macchiarini. Ett arbete som började med en väl underbyggd anmälan från fyra läkare på Karolinska. Det var ju så att det fanns en väldigt välskriven anmälan som fyra läkare på Karolinska sjukhuset hade skrivit. Tre kirurger och en akutläkare som väldigt, väldigt tydligt gick igenom hela problematiken och visade vilken typ av övergrepp och forskningsfusk som hade begåtts och som belade med väldigt rikhaltig dokumentation. Så att det var ganska uppenbart att det här var någonting som vi faktiskt måste, det ligger i vårt uppdrag i stort sett att undersöka. När började du förstå vidden av hela den här skandalen? Det var ju egentligen redan då. Alltså stämde det som stod i den anmälan så var det ju en total skandal faktiskt. Men sen var det väl också så att när jag började träffa Macchiarini och började träffa Karolinska institutet och hans kollegor och hans forskare, läkare, kirurger i Sverige, i Ryssland, Belgien, Turkiet, USA, England, så började man förstå att det här var en väldigt stor grej. Och att det var illa nog det som hade skett i Sverige, men det skedde ju faktiskt massa andra saker utomlands också, minst lika illa. Finns det något viktigt tycker du som har glömts bort i rapporteringen kring Macchiarini? Jag tycker det talas väldigt lite om sjukvården och sjukhuset här. Man fokuserar på Karolinska institutet, vilket det är bra. Men det är faktiskt på Karolinska sjukhuset som tre patienter har farit extremt illa. Och det är ju inte en ensam kirurg som har gjort det här möjligt, utan det är ju ett system. Det är ju många kollegor, det är verksamhetschef som har godkänt det. Hela vägen upp till chefläkare som har stött Macchiarini. Och det är liksom bara passerat förbi. Jag menar, människor har faktiskt dött under väldigt plågsamma former. Du har ju fått väldigt bra insyn i de här systemen nu. Vad anser du själv behöver förbättras i framtiden? Ja, men det är något som måste göras med kontroll och transparens och insyn. Jag vet att det är svåra saker, det är absolut, jag är först att hålla med om det. Men här måste någonting göras, för nu litar man så mycket på kollegialitet och på kollegans ord, att det stämmer eller inte stämmer. Och det är ingen människa som mår bra av det. Vi behöver alla liksom ha den där transparensen och den där synligheten för att upptäcka fel och för att bli bättre. Så att, Där tror jag att någonting måste göras. Och sen behöver man gå till botten med vad som egentligen hände på Karolinska sjukhuset. Hur gick det här till? Hur fattades de här besluten? Hur kunde man använda ej tillåtna läkemedel i vård? Men om det nu var vård, hur kunde man då använda otillåtna metoder? Allra sista frågan. Hur kändes det att få sjukhusläkarnas pris, friska sjukvårdspriset? Nej, men jag blev helt överväldigad, helt uppriktigt. Det är ju otroligt fantastiskt. Det är läkarnas eget pris. Så att jag vet inte om jag är värdig riktigt. Jag är jätteglad.